Snälla Christian. Perhaps snälla. Trevor should learn you how to heal. Snälla Christian. Snälla Christian. Jag tycker alla gör ett jättebra jobb. Christian, snälla, börja inte gråta nu. Be quiet. Snubben alltså. Så det är laget jag har tänkt spela med, alltså en... Enligt Christian då, en healer som inte kan prata hela samtidigt och en demon hunter som inte kan göra 6 miljoner DPS på 5 sekunder. Vad fan är det jag ska spela med? Och en rogue som inte heller kan överleva någonting, så det är... Oh, it's all good. Jag tror vi håller oss på, vad är det, stabila 1200 rating den här säsongen också. Ja. Fucking nej. Jag vill bara att Karlsson ska få sin Counter-Strike totem. Kan han både heala mest och göra mest DPS? Det kan bli spännande. Är det bara hav under Dalaran nu? Det är inget land va? Just a little bit. A little bit longer. The ocean is shit. Du suger att det är så jävla långa köer till Battlegrounds. Mm. Det är lite tråkigt. Löjd och släppa den 20:e tror jag. Ja, nu är alla för uppe för att... för att göra alla quests. Är inte någon som kan komma till min gubbe och leka lite? Är du då? Är du Andedalaren? Nej. Mina store. To the ESP ECT. Respect. Respect. Jaha, det finns ju en guild-kanal nu i TSC. Du? Ja, det är password för att komma in. Är det så? Ooh! Står det någonstans? Only the few select. Ja, längst ner ligger. Det är dock, de har inte skrivit typ lösenordet, man har skrivit teamspeaken men inte lösenordet.
här, Christian. Restocker där, ja. Nu tror jag en selfie med Christian. Ooh, ja. Very nice selfie with famous people. Hey ho, let's go. Hey ho, let's go. Hey ho, let's go. Nu kommer in. Och jag älskar det här mount han har. En Swift Solian Tiger. Det är typ det coolaste i hela spelet tycker jag. Nej. Det vet jag ska inte en bash till. Oh, pop! Foundations. Vad gör vi då? Vi bara döda. Green rush, rape green. Rush B suka bliat. Ready to go. Bow down. Bow chicka bow wow. Good feet. As in the dressy, let's creep up. Oh, let's go. Hey, oh, let's go. Bam, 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 bam. London calling. London calling. London calling. London calling. Alltså, Demon Hunters. Ja, nu hade jag ändå mål att komma. Kom hit då. Jag var bag. Gå på en mål. We find the river. Jag har två stycken på mig. Hur ska vi handskas med det då? Han är på något. Jag står precis bredvid dig. Bakom dig. Ja, nu hade jag fyra på mig, men okej. Så. Kör vi lila. Kappa graveyard, Erik. Kappa västra. Kappa östra. Kappa båda.
Valen, sluta slå på dem. Fan, en heal här bakom. Vad fan kom jag ut ur stället för? Jag fattar inte. Kan folk ta den mest nordliga graveyarden eller? Ja, jag kan. Ligger vi. Fire rain. Bound by wild desire. I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the range got higher. It burns, burns, burns. Ring of fire. Bursen är ju löjlig. Tack. Ja, men en chans jag, va? Men urstel. To a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. Burns, burns, burn. A ring of fire. A ring of fire. Sweet. Kolla på Christian, han bara, han säger ingenting på vänt. Och sen så springer han runt bara. Alltså han försöker inte ens, han försöker inte ens ta, alltså, ta sig fram till folk. Men det är en massa enemies här. Är det så? Och du, är ju som bakom mig och healar dessutom mitt enemy. Vad bra då? Är jävligt många. Kolla, jag blir healad med en munk. Jag blir healad av en munk. Ja. Den här ärkesvin kan ju bara singel ta. Whatever, whatever, whatever. Whatever, whatever. Lite många i vårt lag här. Whatever, whatever. Whatever. Jag blir nukad. Bone cleaning och all shit. Alltså, du dödade ju inte folk, så de dödade ju mig. Ja, jag ser det. Men vad fan? Ja, du ser det. Det går jävligt bra här, ser jag. Healer. Du klarar inte av att döda folk, så att... Det liksom neutraliserar det här med... Så du kan inte outheala en person, right? En person. Ja. En person. Jag såg det, du dog ju där bak. Jag hade ju såg ärkesvin. Jag hade ju tre på mig. Jag hade ju tre på mig, men okej. Can't count, bitch. Bra, kan inte jag räkna? Nej. Tror fan att det är riktigt. Jag dog ju framför dig när du inte healade mig. Va? Ja. Jag var ju död innan du var. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Är du dum i huvudet? Är du dum i huvudet nu också? Vad fan? Är du dum i huvudet nu också? Kolla på dina jävla raid frames! Kolla på dina jävla raid frames! Kolla, hila bara där! Kolla på dina raid frames! Jag attackerar här nu, fan! Kolla på dina raid frames! Gör ditt jobb, mannen! Kolla på raid frames! Be quiet and heal and do your job!
Kolla på raid frames! Får shut the fuck up, healer! Men är du dum i huvudet? Jag är död! Who is this healer talking to? Är du dum i huvudet? Nej. Jag är död! Oh my god, this healer always dies. Är du dum i huvudet? Heal the fuck! Alltså, du är dum i huvudet. Du är dum i huvudet på riktigt. Oj, vad fan. Jag är en rogue, är de ända på dörren, alltså. Ja, men shit, vadå? Jaha, jag var längst söderut. Okej, det var det man skulle vara. Okej. Och bollen där, då? Okej. Var det bra? Bra jobbat. Do some healing. Bra jobbat. Do some healing. I would say the same. Fucking do some damage. Jag har gjort mer damage än du har gjort healing, bitch. Du har inte behövt. Du dör i 0,2 sekunder. Oh my god, this guy was supposed to like, oh my god, you do more damage than healing? Yes, I do. Bitch, start healing, at least do some healing. Vet du, healingen räknas inte när du är toppad. Du, och sen så dör du, såhär, så, men jag är aldrig toppad, man, jag har aldrig 100% HP, så, aldrig 100% du dör, HP, så, du borde så, kunna ha hur mycket healing done som helst, man, så, dör du, hur mycket healing done som helst skulle du kunna ha, skulle du fan kunna ha 50 miljoner just nu, du dör direkt, alltså, han ligger, ja. Dör direkt, så ligger faktiskt 3 i vårt lag på healing, så, du dör direkt, ja, 3, alltså. Mm. Dör direkt, av 2 healers, ja, du dör direkt, mannen. Jag vet inte. Vi kan kolla själv. Dör direkt, mannen. Jag lever jävligt bra här. Du är inte ens på samma. Du är inte på samma lika. Nej, men du borde vara här. Där jag är. Borde jag vara där? Okej. För att det sa man. Man sa vilken gate också man var vid. Okej. Healer didn't say which gate it was on. Och hjälpa med en fucking random. What? Ja, de tog blåa där riktigt. Ja. Mm, jag står i grön. Och jag springer för långt, jag förlorar ju DPS.
worry på mig. Jag kommer. Jag gör det jag kan. Ja. Droga på för det. Jag går på hit. Han var tydligen immun mot det. Har han bytt gate nu eller vad fan är han någonstans? Fuse that bomb. Fuse it. Defuse it, Derek. Nej, jag hann inte. Alltså. Jag slår på en jävla team. Är du här borta eller? Är du vid Yellow Gate? Ja, nästan. Där. Det kommer ju combat alltså. Den här jävla elementa commanden bottar ju. Han är Ramos då. Jag är här. Är han här? Ja, det är fan en kille som plantar. Det är jävla background destroying and demolition and... Kan man få ner den eller? Okej, okay. Yellow Moon Gate was destroyed. Ja, men nu svårt. Delegaten då. Ja, men så tack. Delegaten då, om de kommer från andra hållet. Nu kommer de från andra hållet. Nu går det igenom en feral här. Men kan jag få stunna han eller? Nej. Nej, nu kommer han planta. Nej. Så. Ta hans jävla insigna också. Bög. Battle. Alltså Fury Warriors eller sen, för de tar ju 30% mer damage hela tiden. Vilka? Fury Warriors, när de är en rage, då tar de mer DPS, alltså mer skada nu. Aha. Lol. Och det är man ju hela tiden. Lol. Värdelöst. Demon Hunter's Gun.
13 sekunder. Oj, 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 oj. Oj, jag fick Legion Season 1 gear. Jag med. Blått 805. Ja, precis.